God morgon! Jag kom precis fram till Stockholm och jag är nu på väg till Splay-kontoret där jag ska möta upp lite folk och ska ha lite små möten och grejer. Och sen så ska jag till SVT och spela in Skavlan Junior, som är ett program på Barnkanalen faktiskt. Det ska bli jätteroligt idag, ni ska få hänga med, tänkte jag. Det brukar jag vara så när jag gör så här roliga saker och är i Stockholm och så. Då brukar ni få hänga med, så jag tänker att det ska ni få göra idag också. Nu kör vi! Titta vad jag fick. Jag fick såhär Kung Fu Panda och Kung Fu Panda Collection. Det är väl typ alla filmer antar jag, eller? Och sen typ en bok. Jag vet inte vad det är riktigt. Men vi får se. Okej, så det är typ bakom kulisserna på hur den är animerad. Jag vet inte. Nu har jag varit på Splay några timmar och vi ska snart iväg till SVT-husen. Oh my god. Ni ska få hänga med och så ska det bli skitkul. Jag lovar. Men först ska jag äta. Och så där, nu är vi utanför SVT och det ser inte ni, men jag ska in nu och ska bli sminkad och så tror jag. För det blir man i TV. Nu är vi inne på SVT och försöker komma in. Det låter jättesuspekt. Åh, här är studion! Wow! Fan vad snyggt det var! Det är väldigt fint. Man får inte sitta i stolen och säga något och så filmar jag. Jo. Hej och välkommen till Skavlan. Är det här vanliga Skavlan spelas in ibland också? Alltså? Ja, precis. Vi spelade in igår. Så, där kommer jag sitta om en stund i någon av stolarna. Blir inte röd kommer det bli askul. Där kommer sitta en massa publik. Kommer bli ännu mer underbart att se massa människor. Och jag är fett taggad. Jag vill fråga om vi har någon. Gå in i vårt redaktionsrum där. Är det paket till mig? Det var jag som hemma stannade. Oh my god. Vi kom in där så stod Skavlan precis där. Och så stod han och pratade och som jag fangullade. Nej, inte riktigt. Men jag kunde ha gjort. Om man ser mig i spegeln. Lite sånt. Lite vloggar och sånt. Ska jag få snabbt lappna av? Så. Nu är jag i min loge, den är fin, det finns frukt. Jag har fått en sån här bio-SF. Vad kul, jag fick 250 kronor på SF-bio. Jättekul, och så här blommor också, det är fint. Och jag har till och med fått te. Det blir bra det. Det blir jättebra det. Jag har nya skor på mig, titta. Yeah. Now we go again. We're doing it all very good. We're doing it again, we're doing it. Det här är Sam och han ska också vara med i Skavlan Junior. Är du taggad? Ja. Ska det bli kul? Ja. Är du nervös? Ja, ganska. Ja, men det får man va? Ja. Nu har publiken kommit hit också. De har satt sig. Det är massa publik. Så där, nu har vi hälsat på publiken. De verkar jättetrevliga. De verkar vara pepp på att se. Och ja, det blir väldigt kul, eller hur? Ikväll är Manfred hos oss. Ge honom en applåd! Vad gjorde du då? Jag la upp videos på YouTube och sen är det många som tyckte de var bra. Och jag hade kul när jag gjorde dem. Och jag tror det är ganska viktigt också. Att ända sedan jag började, ända sedan första videon jag la upp så har jag... Så jag gör för att inspirera andra för att jag själv tycker det är kul. Är det ett bra svar tycker du? Superbra! Nu blir det en mukbang alltså. Det luktar ju vanlig sallad. Jag tar lite för mycket nu tror jag. Nej. Vilken känns. Nu är vi klara och vi ska gå ut och så ska vi ta en taxi och jag ska hem till Frida och nu är jag hemma hos Frida. Jag ska hitta nyckeln, vänta. Där var nyckeln. Och nu är jag hemma hos Frida. Frida, hej, säg hej. Hej. Hej, det är jättekul att ha dig här. Tack, hej då. Jag tycker det är väldigt trevligt av dig att jag får vara här. Och nu ska jag sova. Jag ska inte sova nu, men jag ska säga hej då. Och tack för att ni tittar på videon. Länk till avsnittet av Skavlan finns där nere. Och vi ses där om ni klickar på länken. Och sen så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting. Puss och kram!